av allsvenskans 19 omgångar. Vi spelar ju ett organiserat och bra försvarsspel, tycker jag, och har gjort nu i stort sett. I alla fall sen bara de första 5-6 matcherna. Efter det sen så har vi fått i ordning på försvar och detta och spelar mycket bra. Matchinledningen ikväll på Örjansvall är också mycket bra. Men AIK är det laget som skapar målchanserna först och snabbast. Nivosha Novakovic förbi Tommy Andersson in mot Pascal Simpson är det meningen. Pascal går upp, men Håkan Svensson vinner den första höjdduellen. Halmstads BK alltså i serieledning mot AIK. AIK-hörna Novakovic. Simpson vinner höjdduellen den här gången med nicken högt över. Vi går istället till en AIK-frispark som Patrik Englund slår. Simpson, var är du? Jo, där. Och Mjällby, Johan Mjällby, som är tillbaka nu efter en långvarig skada och en fin målchans. Svensson är ute, modigt och täcker bort. AIK på nytt. Mattias Johansson, lång boll mot Simpson. Det var mycket försök till kontringsspel och här är han ju fri. Och Nivosha Novakovic. Vilket friläge och vilken reflexräddning utav Håkan Svensson. Mitt i den första halvleken. AIK försvarar sig bra mot Halmstads tremannanfall. Vi ser ett undantag här, Peter Fock. Skottet från långt håll. Målvakten i AIK, Anders Hallgren. AIK-hörna istället och slutet av första halvlek. Nivosha Novakovic får ett friläge igen. Ja, ett skottläge rättare sagt. Det är ett mycket bra skott. Nivosha Novakovic. Håkan Svensson täcker bra, men inte på boll. Slutminuter utav första halvlek. Fredrik Ljungberg till en annan Fredrik. Fredrik Andersson. Det här är Halmstads bästa målchans i den första halvleken. Ja, egentligen kanske den enda kvalificerade. 0-0 i paus. Ja, vi har skapat en del av vi och kan vi bara bygga på det här nu så tror jag att vi ska kunna spräcka nollan, förhoppningsvis. Du är inte säker? Det kan man aldrig vara. Första halvlekens bästa målchans och Svenssons mest kvalificerade räddning. Det var alla hyfsad. Hyfsad? Oh, nej, det är lite, jag försöker läsa det lite också att han ska spela in där. Så. Är det handen du stoppar bollen med? Ja, det tror jag. Det går fort så jag hinner inte riktigt. Men det var inte huvudet? Nej. Andra halvlek. Håkan Svensson på linjen. AIK fri spark. Johan Mjällby stark i luften. Nickade ner, men där fanns ingen. Sekvensen fortsätter med att Christer Nordin tappar bollen. Den andra duellen som är så viktig vinns på Halmstad. Och här kommer Fredrik Ljungberg. Över mittlinjen. Han har Silakovic till vänster. Han har Liljenberg till höger. Han skjuter. Han struntar i att passa. Och han skjuter in 1-0 för Halmstad. En rejäl, snabb Halmstadskontring. Fredrik Ljungberg och en ny målgest efter hans andra allsvenska mål den här säsongen. Det här sätter fart på den andra halvleken. 9700 åskådare och Christer Nordin och AIKs första kvitteringschans efter 1-0-målet. Patrik Englund stark i luften, mittbacken uppe vid Halmstads sena stolpe. Mitt i halvleken kommer brassen Pirakaja in. Men han börjar med att tappa bollen. Här till bollvinnande målskytten Fredrik Ljungberg. Ny Halmstadskontring. Den här gången passning till Liljenberg. Friläge. Anders Almgren strålande enhandsparad. Det var nära 2-0 där. Halmstad har en bra period nu. Liljenberg och Fockt igen i samarbete efter en kontring. Och nu får Ljungberg skottchans. Och Fockt är på bollen. Målet är vidöppet. Bollen tar i stolpen när Almgren är överspelad och utanför sitt eget mål. Nära 2-0 den gången också. AIK-tränaren Erik Hamrén. Vi flyttar upp styrkorna. Gör så. Fyrbackslinjen blir en trebackslinje. Och nu kommer en våldsam AIK-forcering i slutet av matchen. 5 minuter kvar. Skott Patrik Englund. Svensson lämnar i tur för ovanligt en skott. Englund på nytt. 3 minuter kvar. AIK anfaller med hela laget och Johan Mjällby är där och nickar. Utanför. Mjällby strålande nu i sin comeback. 2 minuter kvar. Mattias Johansson. Skott. Ett bra skott, men det är utanför. Håkan Svensson håller nollan på nytt. AIK förlorar. Halmstad behåller serien. Vi är väl 2-1 nästan. Det är väl lite själviskt som är skjuta, men... Ja. Lite själviskt? Ni är 3-1? Ja, men jag var så nära. Jag har så kanonskott. Nej, jag kan inte skjuta, men jag försöker ibland. Men du tvekar aldrig på att välja skott istället för passning? Nej, jag vill väl passa match först, men de sjönk så jäkla långt så jag tänkte jag skjuter. Jag provar i alla fall. Hur långt kan det här bära? Nej, det är frågan. Vi säger att vi ska ta ÖFK-plats, men nu när vi är så nära så klart man hoppas att det blir guld. Det är inte alltid man ligger så här långt fram när det är så lite kvar.
Ljungbergs kontringsmål var matchavgörande. Halmstads femte seger i rad och Halmstad behåller serieledningen. Med huvudena fulla av partiet.